Nu ska jag spela in när jag kör lite, vänta. Nu jag kör lite, ja, lite Minecraft helt enkelt. Och det verkar gå bra. Det är som Mario Kart och Minecraft. Jag ska ligga på fjärde plats, det ser ni där lite kartforsen. Oj, aj, aj, aj. Så. Det här, ja. Det var inte vad som hände med det förra videon, men ja. Men här är Minecraft. Ja. Vad det går bra för mig, så nu ligger jag... Upps, skett. Ett bananskal. Ja. Fjärde plats, bra. Och jag om han där borta. Jag tycker det här är lite jobbigt, för det laggar lite. Men ska det gå bra? Får ni se. Den där måste jag använda. Den är bra. Som mot helsike. Så. Jag måste trycka på min mikrofon. Så, nu kan jag köra. Svamparna, ja. Akta creepen här borta. Vad fan. Ett varv till. Ett varv till. Ett varv till. Så. Va? Varför i helskotta fick jag inget? Akta creeper! Så. Tack. Så. Så. Skicka en super shit på andra fall. Så bra. Japp, jag kom femma i detta varv. Ska försöka ta mig fram till den och så. Okej, jag har 6 poäng. Jag måste gå upp i 8 poäng för att kunna vinna. Men låt mig vara för i helskotta. Så. Ja. Så, den där är bra. Så. Nej, inte in där. Thank you.
ligger trea. Utan att krocka fritt. Fyra igen. Det här går bara bättre och bättre för mig. Hoppas, hoppas jag skulle ha hunnit över. Så. Så där blev den. Vi klarade till tredje plats. Men vi hörs och ses i nästa video, som sagt blir en hel lång. Så.